Hej, här kommer en sammanfattning av vad jag gjorde förra veckan. Förra veckan så var det, som jag brukar säga, jag var till skolan. I onsdags var jag iväg på bio och så Dark Shadows med tre av mina bästa kompisar. Alltså ja, filmen var inte den bästa jag hade sett, men den var inte dålig heller. Jag var liksom, eftersom jag var förberedd på vad det var, liksom vad som skulle, eller skulle hända och skulle hända, men jag liksom var lite förberedd på att den kunde eventuellt vara dålig, för jag hade hört det från min mamma. Den hade fått dåliga sådana här betyg hemifrån. Så var den faktiskt inte så dålig faktiskt. Jag älskar Tim Burton och Johnny Depp. Jag älskar när de två kommer tillsammans och gör någonting. Och jag älskar kostymerna och känslan och sminket. Bara det här riktiga mörka i det. Det är... Jag älskar det. Sen även tog vi lite pudikudda efter bion. Men dagen innan vi var på bio faktiskt så hjälpte jag och två av mina kompisar en tredje kompis och färga håret. Det blev... Ja, jag tyckte det blev snyggt i alla fall. Jag hoppas min kompis hon också är nöjd med det. Jag tror hon är... tror hon blev väldigt nöjd med det. Och sen såklart i fredags så var det äntligen dags för Disneyland med skolan. Jag har filmat där så det ska komma upp en video med allting från Disneyland, allt jag filmade och hela köret. Så det är bara till att vänta på den också. Sen i lördags så var jag hemma hos en kompis och vi drack och vi hade kul och vi sprang runt oss som galningar och vi rakade några kompisars bröstkorgar ifrån hår. Du vet, man gör en hel massa galna saker med de här tre tjejerna. De är helt underbara. Jag är väldigt glad att jag har dem här. Ja. Och sen hände det inte så mycket på söndagen. Det brukar aldrig hända så mycket på söndagen, men... Eller jag brukar i alla fall bara sova. Försöka sova i alla fall. Göra eventuell läxa, städa om det behövs städas. För jag brukar aldrig få gjort det innan söndagen ändå. Ja. Så det var väl allt. Hejdå!